Den 9 september går Sverige till val och en av de största frågorna är skolpolitiken. Men vad står partierna för? Hur påverkas Sveriges lärare av valresultatet? Och hur ska de rösta? Skolvärlden lät läraren Ragnar Sjölander möta ledarna för de 8 riksdagspartierna under rasterna från lektionerna på skolan. Ragnar vill veta, hur ser partierna på lärarnas arbetssituation? Vad lovar de att göra för svensk skola efter valet? Och varför ska lärare rösta på just deras parti? Idag går Ragnar på rast med Vänsterpartiets partiledare Jonas Sjöstedt. Hej, hej Jonas. Hej. Välkommen till Blackebergs gymnasium. Stort tack. Kul att vara här. Varför ska man som lärare rösta på Vänsterpartiet och er politik? Vi har ju en politik för ett mer jämlikt Sverige. Jag skulle säga att vi är det enda partiet som egentligen har det. Som utjämnar inkomstskillnader och som gör att människor kommer att mötas och blandas i Sverige. Och skolan har ju gått från att ha varit någonting som verkligen gav alla chansen. Vi hade väldigt likvärdiga skolresultat. Skolan var ungefär lika bra. Och idag är vi en skola som ofta är jättebra, men ibland brister. Och som ibland faktiskt förstärker skillnaderna i samhället. Vi måste få en likvärdig skola. Vi måste få en skola som ger barn och ungdomar samma chans. Vad kan du då lova landets lärare om Vänsterpartiet får möjlighet att påverka skolpolitiken de kommande åren? Vi skulle göra 3 stycken stora reformer som vi tycker behövs för att få en likvärdig skola. Det ena är att ta bort hela marknadsstyrningen och vinsttänkandet. Det är så tydligt hur många av de här vinstdrivna skolorna rekryterar de elever som har det lättast för sig. Och det bidrar ju otroligt starkt till uppdelningen. Och sen tycker vi att skolan ska vara statlig. Det ska inte vara beroende på vilken kommun du bor i, om man har pengar till att satsa på skolan eller fortbildning eller annat också. Och sen måste man se över skolvalet. Det är så att framförallt i de stora städerna så är skolvalet idag en motor som delar upp eleverna. Och då blir det liksom vinnarskolor och förlorarskolor. Och vi måste komma till ett läge där man är i våra grannländer som i Finland och Norge, där man faktiskt kan lita på att den närmsta skolan är en bra skola. Och i den kan mina barn gå. Tycker du att ni i Vänsterpartiet har lyckats påverka i skolpolitiken? Alltså ett av de viktigaste förslagen för oss, det kommer snart upp till beslut i riksdagen. Och det är ju att ta bort den här vinstjakten. Det skulle ju ha enorm positiv betydelse. Ja. Sen har vi jobbat mycket via budgeten. Och där har det gjorts ganska stora satsningar på skolan. Både på skolor som har speciella utmaningar, men också i allmänhet. Och det tycker jag är viktigt att det har gjorts då. Sen är det på väg en förändring som jag hoppas vi ska se, som går från kursbetyg till ämnesbetyg. Och det är ju också någonting som vi har jobbat för och arbetat för. Och så. Ja. Går det att styra regelverket kring lärares arbetssituation hårdare i Sverige? Det är klart att det går att göra, men det hade ju varit mycket lättare om det var statligt. Ja. Det hade ju det, att kunna få likvärdighet och liksom att det fungerar bättre på det sättet. Och för mig är det, alltså att staten skulle ha arbetsgivaransvaret för lärarna, det är ett av argumenten. Man ska kunna utvecklas i yrket, man ska kunna forska, man ska kunna ta ett större ansvar. Och så gör man det tillsammans över hela landet. Nu är ju kommunerna väldigt olika med sådana saker. Och jag tror att ibland leder lite mer centralstyrning till lite mindre detaljstyrning. Och så skulle jag vilja ha skolan. Kan du i det här läget se någonting i Alliansens skolpolitik som ni i Vänsterpartiet tycker är bra eller har varit bra? Jag har ju sett att Liberalerna, precis som vi nu, är för en statlig skola. Något annat som gjorde mig uppriktigt glad var när Centerpartiet gick ut och sa att vi måste satsa mycket mer mot psykisk ohälsa. Och det är precis det vi tycker i Vänsterpartiet också, och har fått igenom en del reformer. Om du fick chansen att påverka i grunden en fråga inom svensk skolpolitik, vilken skulle du gå in fullt ut? Alltså det är ju en fråga där vi är helt unika, och det är att ifrågasätta skolvalet som det är idag. Och för mig handlar det om vilket Sverige jag vill ha. Jag tror att det är dåligt när människor inte träffa varandra, när man är lite rädda för varandra och när skillnaderna är väldigt stora. Och skolan är ju en spegel av det. Men skolan kan också vara kanske vårt viktigaste verktyg för att bryta ner det och för att göra någonting åt det. Och det skulle jag vilja, att man gav skolan mer av chansen att vara. Tack för besöket och svaren, Jonas Sjöstedt. Kul att få komma hit. Jag ska gå till lektion nu. Ja, jag åker till riksdagen. Ja, ha det bra. Hej.